Hej hörni, nu är det alltså dags att hämta hem 244 GLT:n. Det är en riktig, de växer inte på träd längre den här kan man säga. Och det jag vill bara börja videon med, det är att säga att såna här tillfällen kommer ju faktiskt då och då. Man får ha ögonen öppna liksom. Alltså det som gjorde att vi köpte den här bilen, det är ju att jag såg en Amazon på en gård som jag aldrig hade sett förut på väg till jobbet. Åker dit, snackar lite mer om, den var inte till salu men de hade 2 andra bilar. Slutar med att jag köper dem. Ja, svårare än så behöver det inte vara. Och det här är typ det bästa jag vet, att hålla på med barn finds. Det är riktigt kul. Det kommer komma fler också framöver. Men nu kör vi igång med videon. Hej hörni, nu är det dags. Volvo 244, barn find. Nu ska vi låsa upp och kolla här. Vi ska försöka starta igång bilen och i bästa fall så kör vi hem den på egna ben eller på att säga. För egen maskin. Inte alls säkert, men vi hoppas på det. Det är en Volvo. Den har stått typ 20 år eller något sånt där, men det brukar inte vara något problem. Så vi kikar. Very safe security lock. Nu, det är länge sedan. Alltså det är skitlänge sedan vi kollade den här bilen. Och sen så redan då var det ju mycket råttbajs och grejer. Vi får se hur den ser ut ytterligare en vinter. Ja. Det är en viss, jag tror att fukthalten är ganska hög här. Alltså var det en GL? Tänkte säga... Jag tror det. Vad fan? Teamwork makes dream work. Det är katana. Du är ju samuraj. Ja. Man kan ju smida till den här jävla plåtbiten till en katana. Jag vill ju det. Jag har alltid velat ha en smedja. Det är så sjukt nice. En så riktig som en sån här blåsgrej och så. Och sen vill jag smida min egen svärd. Det var ett sånt här jävla läderskynke, ja, exakt. Jag har typ så här, jag har så här ritningar från när jag var så här 13-14 år. Och jag tänkte bygga en smedja. Så mycket jag inte vet och så mycket jag inte förstår. Oj, vad fan är det som hänt? Du ska ju alltså få bort det, inte bara stå där. Jag måste ta hand om en jävla pedikyr så jag inte förstör. Det luktar illa inne. Ja, jag fes nyss. Den är fin. Ja, alltså jag vet inte. Det ser ju, den är ju... Alltså det är alltså bra. Det står inget jävla spett någonstans jämfört med det här jävla. Det är luft i däcken i alla fall. Så att de håller i luft även om det inte är så mycket. Så vi har ju kompressorn bak i skuffen. Så tänker vi oss, kanske lite naivt, att vi fyller på lite soppa. I med batteri och sen bara kör vi igång den. Ja, det är en Volvo. Det är ju det. Och sen ser vi mössens spår här också. Och där är ju den andra, lite snickigt på den. Shit vad jobbigt det var. Nu är det... Oj, Martin tog yxan. Ja, jag tänkte helvete. Nu är alltså stunden kommen. Nu har vi kopplat ihop Ramen och Volvon. Och vi ska se om det går att backa ut den här rackaren så vi får lite, det är ganska trångt, vi får inte in något batteri och så vidare där. Så nu kör vi. Du kan väl ratta genom fönstret, Martin? Jag kanske Niklas ville göra, men nu var jag nyfiken. Vet du, när mina första 2 bilar var 240. Och det gick inte att få tag i svarta lister. Det var så här. Så det lämnade jag in till min gode vän som hade lackfirma. Så lacka. Och så skulle man ha de här. För de här hade bara turbon och GLT. För då jävlar, det var så jävla coolt var det. Det här är sportcar! Den har ju sportfälgar i alla fall.
turbiner. Turbina! Jag hade ju något tillval sådana där, ja. Som var 15 eller 16 tum. Och så var de bred. De var ju så 1,5-2 tum bredare än de här. Men designen var likadan. Det satt jag hade. Den var stulna till min GLN. Alla dina Volvo till börjar bli stulna. Alltså det här... Men återigen, en rejäl tvätt på det här. Så kommer det se bra ut bortsett från... Det är ju inte hård här i alla Nej. fall. Och det är inte hård där inne runt fågelbaden. Det är ingen kylar. Nej, jag tänkte just på det. De kanske har varit duktiga åtminstone. Ja, men det är någon form av fukt i den i alla fall. Men alltså det är bara att vi testar, tänker jag. Ja. Då är den si. Ja, det är plus. Det var på fel sida egentligen, men jag tror kablarna. Det är så jävla stort. Ta i luftboxen. Du bara lägger det typ snett så här. Jag tänkte se om man kan... Har det varit några såna här små fina Det luktar gosedjur riktigt illa här. Alltså, det är så här en viss mögel på växt också. Jag tror att de här mattorna slänger vi åt skogen och så fixar vi nya istället. För att det där är ingenting att jobba med, tror jag. Riktigt vidrigt. Alltså stoppa in snoken, Robin. Nej. Där. Åh. Det här är typ på riktigt värt. Jag har faktiskt bekanta som har fått sorkpest av genom att hålla på med bilar. Så man ska vara lite försiktig. Men vi ska ändå tanka först en skvätt, tänker jag. Niklas köpte 87 oktanigt, fan vad snår. Guden. Jag hade ju migrän över lukten i bilen på riktigt. Alltså det luktar så sjukt illa i den så att det måste ju typ bo ett aktivt musfamilj här av typ 1000 stycken. Det ligger som en massgrav. Ja, allihopa, exakt. för de är inte... Salmonella dog allihop. Dog av sin egen lukt. De bara, hörru Jonsson, det är någonting som luktar i framsätet. Jag hoppas vi hittar någon. Nej, det gör jag inte. Och har vi en jäkla tur nu, för det är överdragsklädsel här fram. Och har vi tur så har inte mössen varit och ätit under den. Och då har vi ju, för det ser inte riktigt ut så. Men det kan ju mycket väl vara också så att de har typ en så här... En luddgruva där under. De har bara varit och brutit liksom så här skumgummi i flera år. Bara för att bygga sitt där... De kanske har en trea där. Ja, men inte minst. Det luktar som att det är typ en hel hyreskomplex. Jag tror inte att ni kan föreställa er. Jag är ganska känslig när det kommer till lukter. Men alltså, det är svårt att föreställa så mycket det luktar. Riktigt vidrigt. Så då slipper jag ödsla mina fina bike gloves. Alltså det är så äckligt. Jag tänkte du slänga de här. Nej, jag slänger ut. Så. Nu är du färdig Konrad. Japp. Lite setting på det här så. Det är lite bajs. Nej, det är något bättre. Vad är det där då? Det går inte som att se. Åh! Nice! Jag bara tugga lite på den. Ja, men det är nice. Den här ska Robin få hela sommar. Kan du inte på det då? Nej, jag skippar det faktiskt. Jag la ur min kniv precis innan vi åkte hit. Men stolen är inte... Ryggstödet är inte trots i alla fall. Med lite tur så kan, alltså i värsta fall då har de varit på skumgummit. Men då har det ju helt tyg i alla fall för att matcha. Jag hade ju masken någonstans men jag la ju bort den. Åh fy fan vad det luktar bajs alltså. Helvete. Det här känns ju bättre i alla fall. Det såg ju fin ut. Ja, inte så jävla illa i alla fall. Men då provar vi då. Då provstartar vi. Ingen. Ta boosten då. Fire! Nej, kör. Kan jag köra? Nej, dött. Vad fan är det dött för? Nu. Det är ett batteri som funkar.
Jaha, jaha. King alltså. Han vill inte riktigt. Satan, det blir lite soppa. Förbannat. Batteriet är dåligt. Det är lätt att sura ner de här jävlarna också. Men det här känns ju som att det faktiskt skulle kunna gå att få till. Och batteriet sitter på vänster sida tror jag. Men det här båda är gott i alla fall. Jag är inte förvånad. Verkligen inte. Det är inte första gången det här händer. Men det är typ bara gamla 240 det händer med. Annars ska det ju krångla. Jag vet som Sunes pappa sa. Jag är inte förvånad. 80% chans att det faktiskt finns startkablar i den här. En rationell Volvo-man. Och då gör det det. Nej, det gjorde det. Men det fanns musbo. Jo, kanske. Får se där. Lukten här. Men vi ska även kolla Amazonen. Titta, vad är det här? Är det inte alls någon... Det var typ en verktygs... Här finns det grejer. Yes. Fanns det på riktigt i Amazonen? De är ju väldigt korta så att jag tror att det kan bli svårt. Stopp. Ja, nu kör vi. Den är så här ju för fan. Ja, det ryker. Vilka jävla skitgrejer. Men va? Ja men låt det, det blir ju sådär, det blir ju för mycket. Nej men de har ju för fan klämt den över isoleringen. Ja men den ska inte bli varm sådär. Vänta. De har ju för fan... Wish-kablar. Ja men stack den här. Jag måste ha en tång. Han verkar ju åtminstone ha någon form av respons, så det är bra. Ja. Bromsarna är svår. Det vet man inte. Med för backen. Då har vi Passaten så tar det emot i värsta fall. Nu sprakar det i alla fall. En till då! Men är det? Men det där var... Nej, jag har inte på oljan. Nej, vattenpumpen. Vattenpumpen är det. Ja, det lät som så, men det är inget problem. Nej. Men däremot ska vi gissa på att vi kan... Ska vi prova att köra hem den? Ja. Vad kan du köra när det låter sådär? Ja, det är vattenpumpen. Det är antalet i vattenpumpen. Men det lät inte som det lät inte motor. Ja, oljan också, så han inte rasar. Jag vill typ aldrig skriva in och ut ur den här bilen igen. Ja men det är bra, men det lät som vattenpumpen. Ja, någon som rem-relaterat i alla fall. Det kan vara servopumpen också. Pumpen har skurit. nu skar den. Ja. För nu snurrar den inte längre. Den snurrar inte alls. Nej, det är dåligt. Men... Styra den nu tror jag. Kolla upp där, kolla. Ja, jag vill inte ha en rem i ansiktet. Ja, just det, för helvete. Jag vill inte ha en rem i ansiktet när de går av. Nej, men då... Fast det går inte att haka av remmarna heller, för då laddar han inte. Nej, va? Då är den i dö. Så vi får boxera. Ja, eller så kör vi och ser hur länge det är. Alltså, den remmen är ju väck typ i alla fall nu. Och det är inte många kronor vi behöver handla för. Nej. Och sen dog biljäveln. Var det något som var... Gör det. Niklas, hur funkar bromsarna? Jag vet inte.
enda det kostade oss var att vi fick ebola-virus. Ja, exakt. Det kommer ju för fan bli sjuk annars av andra saker. Man måste få lite sorkpest. Den rullar ju bilen i alla fall. Nu gick det ju lätt. Ja, men nu står den här i garaget. Jag är faktiskt riktigt peppad. Det som är kruxet är att vi är mitt i liksom brinnande vårsäsong nu. Så att vi har sjukt mycket att göra på paketeringen på lagret och så vidare så vidare. Vi håller på att planera sommarträff och ja, hur mycket grejer som helst egentligen. Men bilen är här, den startade. Jag har beställt en vattenpump och lite remmar och lite serviceprylar och sådär så att det ska fixas. Overall, jag tror att den här kommer bli hur fin som helst. Det ska bli skitkul att sätta igång. Nej, men nu kommer vi alltså, vi börjar att tvätta den här bilen och sen så kommer vi polera den och göra hela faderullan liksom. Och jag tror inte ni vill missa det, för det här kommer bli riktigt nice. Följ oss om ni inte har gjort det tidigare på YouTube här nere. Klicka i avisering och prenumerationsknappen och följ oss också gärna på sociala medier som Instagram, TikTok och så vidare. Great!